Jämtlandepurkorna kan utrustas på 3 olika sätt när det gäller förvaringen och packningen. Antingen med ett helt kapell, som på traditionellt sätt, eller med en hel väska som har samma mått ungefär som ett kapell, men som man kan ta ur. Eller 2 väskor. Fördelen med väskorna framför kapellet är att man packar hemma i lugn och ro, och när man kommer fram så tar man med sig hela väskan in i stugan eller tältet. Väskorna är stora och rymliga, så man behöver inte ha som en massa grejer utanpå. Väl tilltagna mått och blixtlås med ett antal olika öppningsmöjligheter som är lätt att komma åt grejerna. När väskorna är packade så är det enkelt att bara bära ut dem ner i bilen eller hur man nu förflyttar sig. När man väl är framme så är det enkelt att ta ut purkan och stoppa och lägga i väskorna. Det kan vara en fördel att ha lite olika mängd vikt i packningen. Tyngre väskan längst bak så man får en purkans tyngdpunkt strax bakom mitten. Det brukar vara det sätt som fungerar bäst i snön. Jämtlanderselen är bekväm. Behöver lite tid först för att ställa in den så att den sitter bra. Men sen är den enkel att hantera. En stor fördel med exempelvis grenbanden, för när man åker utför hindrar det att selen åker upp under armarna. Och den fördelar draget på ett lämpligt sätt som man själv bestämmer via höften eller axlarna. Jämtlandepurkans form gör att den sjunker inte ner i snön speciellt mycket. Om man tittar noga här så ser man att skidorna sjunker ner betydligt mer än vad purkan gör. Det är inte så många gram per kvadratcentimeter genom den platta formen. Genom att den är stor också så bygger inte packningen upp speciellt högt över purkan, vilket bidrar till högre stabilitet. Och i hård vind så är det inte någon större risk för att purkan tar upp vind så att det påverkar. Den är också stabil även när man kör på skrå. Den tippar inte så lätt, vilket är väsentligt. När det är dags för rast är det en fördel med väskorna och blixtlåsen. Man har förmodligen dunjackan kanske längst fram eftersom den har ganska stor volym och låg vikt. Och termosen på en annan plats, kanske längre bak i purkan. Och då är det fördelen att ha flera ställen som är lätta att öppna och komma åt enkelt och snabbt. Man behöver naturligtvis inte alltid lossa krokarna utan att det räcker med att bara dra ut remmen. Och vi har med rejäl längd på remmarna så att det verkligen går att bara lossa remmarna. Jämtlandepurkan har rejäla krokar, rejäla spännen. De ska tåla att dras hårt i. Enkelt att hantera krokarna även med handskar på händerna. En fördel med att ha dunjackan längst fram är att den kan man breda ut lite in i väskan så att det täcker ordentligt så att det inte kommer in snö i purkan. En fördel med att ha flera remmar som man drar fast packningen med på det sättet som vi gör på Jämtlander är att packningen ligger stilla i purkan även om det går upp för och ner för och kanske slaget ibland. Och det kan vara positivt för att då behåller man den viktfördelning i purkan som man har bestämt sig för att den vill ha. Man fördelar vikten mellan purka och ryggsäck. Det underlättar om det går upp för. Sen när man väl är uppe och det blir slätt igen, då lägger man ner ryggsäcken antingen i väskan eller kapellet eller spänner fast den ovanpå purkan.
Vikten i väskorna här som vi ser på videon, inklusive mat, tält och allting, för en tur på cirka en vecka. Nyttovikt ungefär 20 kilo.